Tjenare bloggen. Eller vad man nu ska säga. Jag är på väg till Maxi. Och så en liten donken kanske. Ja. Har det regnat hela jävla dagen har det gjort faktiskt. Musiken hördes ovanligt bra faktiskt, men min röst var mycket lägre. Det är ju jättekonstigt, för att om man lyssnar så här på ganska låg volym så kanske inte ni hör mig om inte jag skriker lite, typ så här. Men det vill man ju inte göra, eller hur? Nej, så måste jag ha jättelågt eller typ ingen musik så här. Fan, om jag skulle lyssna så här, då skulle jag få skrika till er så att ni ska höra! Det vill man ju inte göra! Nej! Oj, oj! Man måste hitta något bra ställe att sätta dig på. Bäst att sänka så ni faktiskt hör vad jag säger. Titt ut. Måste faktiskt hitta något. Oj, oj! Oj, du ser. Nu åker ni tillbaka här. Nej, inte så mycket. Måste hitta något bra ställe att sätta dig. Så att... ja. Här kuttar jag. Tror jag. Jag vet inte om ni ser mig eller inte. Men, det får framtiden avgöra. Jajamensan. Gud vad ni ska krångla med mig idag. Oj oj. Skutt skutt. Blinka blink. Då är vi på väg här igen och kör hemåt helt enkelt. Jag svänger förbi donken också, det kanske jag sa, nej, jo, nej. Jag vet inte om jag sa det eller inte, men jag svängde förbi donken i alla fall, så det är så. Ja. Så nu ska jag hem, käka McNuggets och sen så blir det köpt och så lite kola och så blir det att lägga sig för sen blir det fan jobba i morgon bitti och det är ju jättekul. Eller hur? Nej, inte speciellt. Jag sätter den där jäveln på intervall tror jag. Så blir det. Och så jag blinkar blinkar här också. Nej, jag måste ju inte skita i det. Det blir kul att ladda upp ett till klipp och mixa lite och klippa och greja och vad man nu måste göra med allt sånt. Ja. Bromsi, lomsi, lalala, inga bilder, bra, bra. Så det måste ju se jätteroligt ut på skärmen när man åker förbi mig och sitter och glor. Så sitter jag här och filmar mig själv, det är ju... Det är lite konstigt ut kanske. Ja, ja. Så där ja. Så svänger vi in. Så. Jajamän. Snacka om att inte ha så mycket att göra. Men man sitter och kör när man sitter och filmar sig själv. Det kan ju vara roligt det också. Jag ska byta hand här faktiskt till högra handen. Det är så. Det här blir väl bra. Fan, kan jag blinka och allting på samma gång? Nej, det behöver inte. Så där ja. Jajamän. Filmade lite lågt där kanske. Oj, vilken bra. Kolla. Ja. Nästan hemma. Nästan hemma. Gott med McDonalds. Lalalala.
parkering på den här jävla väghelvetet också. Det brukar du ju inte göra. Kolla. Nej, det verkar inte finnas en nämndaste jävel här nere. Kanske. Nej. Fan, nu måste jag lägga i backen. Så. Backa dig. Så vi kommer fram någon gång. Helvete. Det där var en rejäl buckla i den där bilen. Ska se. Så jag hittar en falka som är nära också. Där var en jävla stor falka jävla. Jag körde förbi. Gick för fort. Ja. Vi slutar för idag. Hej!